dagen. Idag så ska jag och Pierre punkta Maritzas downpipe och göra den redo för motstart då. Någonting kommer det bli. Sen en liten mall på ungefär hur jag tänkte. Försöka få lite avstånd till vevhusventen och lite avstånd till styraxlarna. Så optimalt för mig. Jag hade ju önskat ha en tik, men jag har inte riktigt tillgång till det för tillfället. Och eftersom Maritza gärna vill ha motorn uppstartad eller uppstartsförsök imorgon, så fick det bli vad det blir. Så vi har svetsat ihop med våra bästa kunskaper med den här lilla migen. Det såg ju inte jättesnyggt ut, men det håller tätt. Vi har testat. Så det hållet är okej på. Ni kan ju se här lite snabbt, ni får. Det är inte wow på något sätt, det är ganska fult, men kom igen, fokusera. Det är tätt i alla fall. Och vi har svetsat dit lambda-bången, det blev väl ok. Ungefär 30 cm från utloppet på turbon. På 90 grader. Så nu är tanken att vi slänger på lite värmebeständig färg, bara för att skydda mot korrosion eftersom vi har slipat jättemycket på den rostfria. Ahopp. Då var jag tillbaka med. Det är byte nu, så nu är Matte på jobbet. Och jag är här med Pierre. Nu ska han ju börja lacka. Och jag tänkte berätta vad jag ska göra. Jag ska fortsätta koppla det sista på mitt Maxi-SI då. Jag ska koppla från den här bredbandslandan. Så ska jag sen koppla andra änden via en kontakt som jag har här. Oj, ser du, nu zoomar den in. Fan vad mörk den blev nu. Oh, ja. Nej, men det är ju därför jag valt att göra det själv, eftersom att jag ändå håller på med detta typen av jobb. Jobbar som flygmekaniker och bygger stridsflygplan. Så där innefattas det ju väldigt mycket kontaktering av don och sånt. Så jag tycker sånt är roligt och det är någonting jag gärna vill lära mig mer av. Så därför valde jag då att göra det här själv. Och som ni ser på schemat, det för en person som inte är kopplat innan kan man kanske tycka att det är, ja, men det är lite rörigt. Men när man väl läser och sätter sig in i det så är det inte så farligt som man kan tro. På dagens schema då så ska jag koppla klart bredbandslandan, eftersom att Pierre och Matte, de svetsar ju downpipen till mig. Så det jag ska börja med, det är att den här skärmen då, den ska ju inte gå hela vägen, utan jag kommer parkera den. Så jag kommer vika bak den här skärmen och så kommer jag parkera den här precis bakom isoleringen. Ta en sida bitar, klippa bort, ja, men ungefär en centimeter. Sen viker du bak resten och lägger en krympslang. Och den förberedde jag med här, men nu försvann den visst. Oh, ja. Här har vi en bit snöre. Och den ska ju såklart inte kopplas någonstans, utan den klippar vi bort. Samma som plasten. Jag gör ju så här, och det innebär ju inte att det är det bästa sättet att göra det på. Men jag vill ju bara dela med mig nu av hur jag gör, så att om det är någon där ute som fundera tidigare på, men hur fan jag löser jag det här, så kan man väl kanske blicka tillbaka till den här videon och säga, men så här gjorde hon i alla fall. Man kan få lite inspiration liksom. Så, tänkte värma ner med en typ av värmefläkt lite snabbt. Mm-hmm. Vad fan har vi fläkten? Och jag har haft lite papper under här bara för att jag inte vill stöka ner för mycket, eftersom att den sidan där Pierre står på, där inne har jag ju flyttat in säkringsboxen. Jag tänkte berätta lite om mer, det är ett annat klipp. Och från den boxen så har jag dratt kablarna igenom hela kupén här innanför. Ner här, ut från insidan av skärmen här. Och sen in genom hålet här uppe vid koppling och servo.
Och sen så går kabeln då ut hit, ledningarna. Så, ding. Så att det är därför jag håller på att pilla i motrummet. Därav mitt papper här som jag opererar på. Så jag ska fortsätta operera nu, tänkte jag. Skala lite och klämma kontakter innan jag börjar koppla. Och antingen så gör man kan köra sidobitaren, eller så bara tar man en skaltång. Det här är lagom. Ska man vara smart, så ska man ju se till att man har lagt de här tätningarna först, innan du börjar skala. Det sparar dig lite tid, om man säger. Men nu gjorde jag ju inte det på den, för jag var så ivrig att visa hur jag ville skala den. Så ja. Så då blir det så här. Fint och prydligt. Så nu ska jag bara göra de andra. Jag tänkte vara rolig att lägga ett foto på den här i hörnet här uppe. Och på den här ritningen där så står det ju vilken färg som ska gå var. Så det är inte så dumt faktiskt. El kan faktiskt vara roligt. Nej, vi tar röd. Så när det klickar till, då har de ju gått in hela vägen då. Man kan även testa och rycka lite i den, så man ser på att den sitter. Hallå, det blev lite sent igår så fick fortsätta idag, och detta är då dagen som är uppstartsdag. Vi håller på att förbereda lite, jag och Pierre. Matte slutar vid 7, så han ska försöka komma så han kan vara med också. Det är ju lite så här, ju närmare man kommer till en uppstart desto mer inser man att man behöver göra. Och just nu så har vi väl, ja men downpipen kommer på nu och lambdan då. Jag kopplade fel igår kväll så jag blev lite ledsen, så jag väntar på demonteringsverktyg av en kompis som kommer komma vid 4, så vi startar väl upp. Tanken är om 4 timmar, men vi har lite problem med batteriet. Det är dött, så vi behöver ladda upp det eller köpa ett nytt. Det snodde mitt batteri förra året, han ville ju ut och köra och jag körde ju inte förra året, så det är lika bra att köpa ett nytt, tycker jag. Vad har vi mer, Pierre? Ja, allt. Allt i princip. En allmän bullcheck. Man vet ju inte riktigt vad som är åtdraget och vad som bara sitter där provisoriskt. Provisoriskt, ja. Det mesta hoppas vi väl sitter som det ska. Men det är alltid bra att kolla. Glukol är ifyllt. Det gjorde de igår i Matte och Pierre. Jag tänkte om vi ens har... Vi har ingen med 85, så vi måste åka och handla. Multimeter. En ordentlig biltema. Ja. Det är med. Det är inte så att du ska ställa in hur många volt du mäter, utan bara rätt voltställa. Ja, ja, precis. Jag, både jag och Pierre har lite att göra nu, så får vi se när vi kan ha tid att blogga nästa gång. Nu har gått mer. 4 timmar kvar. Bästa verktyget som finns. Men såklart har jag inte ett eget. Men Linus kom precis och jag fick låna. Elmässigt, jag har en sak till att göra. Och du kommer ihåg vad det var. Generator var det. Så var det. Jag har ju lånat Linus dator med. Det är ju typ så att jag kan få komma in i sprutet och ja, byta i boxen då, olika portar. Sitt så är det här nere, har jag ju generatorn. Och det går 2 ledningar därifrån, varav en av dem går till den här säkringsboxen då, som jag kopplat. Den sitter ju just nu här inne. Ser lite kaos ut just nu, för jag har ingen dash, men det är inte så illa som ni kanske tror. Men här då, ska vi se. Har jag dratt från säkringsboxen då, upp här till kablaget. På ovansidan här då. Och ur den så sticker det sedan ner lite ledningar som ska gå till olika ställen. Den här gula då, som jag har här, den har jag redan förkontakterat. In här, i mitt kontaktelement här uppe. Nu. Hej. Hej! Hej! Bra eller? Ja, det är lite mörkt här inne. Jag känner mig som en mullvad. Men det har du gått och lagt det, ja. Jaha, sover lite. Nej, jag ska koppla in den här till generatorn nu. Ja. Och det var inte så farligt, för att den var ju redan kontakterad och allt. Jag behöver bara läsa i min bok. Aj! Oh, jag tror det är den. Här. Oh. Min lilla bok. Och i den, den är gul. Punkt. Säkring. Punkt, punkt, punkt. Den kommer från anslutning stora T. Är grön i motorrummet och blir gul i kupén. Om man går tillbaka här till motorrummet, så har jag min snabbkoppling här då. Så, ding. Så om man kollar noga, kan man
man se att det är bokstäver här. Svårt att se inifrån för det är rätt mörkt, men om jag kollar på den här så tänker jag bara samma anslutning fast spegelvänt, så får jag ju rätt här inne. Det är nog jättebra det här. Jag ska bara ta med datorn. Yes, då var jag äntligen ombytt. På riktigt. Kommer nog varit ännu mer kallfritt efter den här försöket till uppstart. Håller på Pierre och jag just nu att få fram startmappen. Som en polare då, Tobbe heter han. Han hade en S14 tidigare som han hade startmapp till. Så han skickade den, gjorde han. Så vi ska försöka lägga över den till Max SI-programmet då. Sen så behöver jag sätta mig med SI:n och programmera om portarna. Snart så kommer även min kollega komma ut. Han är väldigt duktig på motorer överlag, speciellt LS-motorer. Men jag tycker det känns bra att ha han här också vid en uppstart. Allt stöd behövs vid en sån här typ av uppstart för min del, för det är första gången jag gör en uppstart själv. Och jag känner att man kanske kan bli lite virrig när man håller på. Och då känns det bra att det finns någon med en. Eller hur, Pierre? Så är det. Ja, nu åker vi. Jag hade fått en mapp av en kompis, men den var för gammal, så just nu så sitter vi och kollar upp här. Vilket jag ska ha. Står det Ja, det är rätt då ju. Vi tar firmware. Bara inte strömmen bryts nu, för nu ska jag uppdatera firmware. Ja. Åh, no. Ja, den är klart. Okej, okay, close. Så snabbt som fan. Boink. Det här, är han packad filen? Nej, ingenting. Den är helt ny i boxen. Så ser vi motor då, fyrcylindrig, 2,0, max crank, cylinder 1. 1342. Hej Matte! Tja! Välkommen! Vet inte vad de har aktiverat i den här. Nej, det är ju det. Det är bra att man kollar. Dubbelkollar själv så att det inte är något galet. Ja. Ni tysta. Ska vi inte hålla i turbinen förresten? Man ligger på 12. Det är ett. Klick, klick. Klick, klick. Det är det. Jag tänker inte säga, vad bad jag så. Nej, men vill ni byta batteri då? Kan ha hört något om det. Jag kanske har hört något, men jag vill inte erkänna det. Ja, antingen vårt eller så har vi Volvon, sa vi väl. Ja, Rick Volvons. Ja, men vad fan kör han? Ja, det är jävligt redo. Lite. Nu kör vi då. Ja. 3, 2, 1. Vad var det där? Vad fan var det? Det är så dåligt batteri. Batteriet? Det är lite dåligt batteri. Gött gnissel. Så är den. Ja, men det kommer när jag går så rörd på. Aha. Det är nästan så att han verkar som att tände emot. Mm, ja, så är jag. Så att det, om det är någonting med tändfalt eller något sånt där, det låter ju jävligt skumt. Ja, vi kan testa. Ska vi testa spolarna igen då? Med Boom! Kaboom, Harry! Ska jag hålla lite gas? Ja, lite gas. Du vet vad han skjuter in bränsle. Ja. Det var fan bra tecken alltså. Eller hur? Va? Det var, jag trodde inte detta skulle kunna hända. Alltså va? Okej. Nästa steg. Det är för dåligt val. Ska vi testa att köra den jävla kaninen en gång snabbt? Jag vrångar inte mig på den boosten. Inget dåligt tryck. Okej.
alltså jag måste bara öppna lite. Det går ju inte att se något. Jag såg inte dåligt. Jag kollade om det stod på 2,9. Det är ingenting. Det sticker lite. Jävlar. Järgat. Det var sjukt faktiskt att du sa nu ska den starta, så börjar den ju typ hoppa igång och starta ju. Bara för att du sa så, du måste säga så flera gånger. Starta den och korba en del. Kolla oljetäcket. Avgasbandage. Jag tror inte det gick. Nej, jag måste hitta skiftnyckeln först. Ja, förlåt. Vad fan? Lade det? Ha... Ska vi kolla oljenivån? Nej, den är görgod. Men här inne var det med. Mm. Fan, ska man komma åt? Här finns jag. Själva lera fräga lite. Vad behöver du? Jag behöver ha en skiftnyckel till. En skiftnyckel till? Nu är det mycket krav här. Men du behöver hålla den här skiftnyckeln på henne. Du behöver hålla ihop. Det går inte. Kisham löse. Som vanligt. Peace. Jag har en till där borta. Den måste ju starta. Kan vi trycka den lite? Vila den lite. Mm. Kolla batteriet om du kan göra något booster. Mm. Nu gör du med pantra. Vad är klockan egentligen? Den är... 5:30! Över halv 12? Ja. Nej. Kan vi ta en bild tillsammans allihop så att vi vet att vi har varit här? Det finns med här.